Nej, jag tycker det är alltså alla, båda min Johanna och Rebecca gör två helt okej matcher. Första set på Rebeccas match är grymt och har, följer taktiken direkt och har övertaget och leder 5-2 och har setboll. Och det är lite synd att man inte får med sig det setet, för det kunde gjort en väldigt stor skillnad på hela dagen. Men sen visar också Schweiz att de ligger och bollar 35 i världen och visar sin styrka där, att de spelar bra på sina viktiga bollar, och vi kommer väl inte upp i den högsta nivån just idag, tyvärr, Johanna och Rebecca. Det är en utmaning nu inför morgondagen. Ja, det är ju peppa tjejerna, för att de är ju bra. Jag har ju sett det på träning hela veckan, och även glimtarna idag. Det finns ju där, det ligger ju bubblar liksom. Det ska bara våga ta fram det i en sån här fin arena och mycket folk som är på läktaren. Man måste liksom våga spela ut ordentligt och göra det man kan på träning. Så att försöka väl bara få dem att tro på sig själva imorgon.